Nu står vi här med splitternya HTC One M9. Så om du uppgraderar från M7 till M9, ja, då har du mycket nytt att se fram emot. Du kanske inte kommer se någon stor skillnad mellan M7 och M9 när det gäller designen. M9 är något större och har en blank och fin kant och så finns det några nya färger. Bägge har stereohögtalare för bra ljud och så har de full HD-skärmar, men titta igen. M9 har mycket bättre bild och dessutom något större skärmar, 5 tum mot M7s 4,7 tum. Ljudet är dessutom starkare och klarare på M9. Den gamla kameran använder HTC's ultrapixelteknik där varje pixel är 3 gånger större än normalt och det ger bättre ljuskänslighet. Tyvärr så kunde inte det bättre ljusinsläppet kompensera för den lägre upplösningen. Och därför är det goda nyheter att HTC One M9 har en konventionell 20 megapixelkamera som dessutom har RAW-format och kan filma i 4K. Ultrapixelkameran är kvar men den har flyttat till framsidan av telefonen och där passar den riktigt bra med en ljusstark liten kamera där. Nya M9 har kraftig överflöd jämfört med M7, men allt i telefonen är också optimerat för att den ska dra så lite ström som möjligt, så trots den extra kraften så får du längre batteritid med M9. Läs nu mer om M9 på våran sajt och så ses vi i butiken.